målen var att främja innovation, att ta fram nya förutsättningar för ett bättre byggande. Och det är det vi har gjort. Och här är första kvittot på att vi faktiskt har gjort det vi måste och inte bara pratar om vad vi borde. Jag tycker det är helt fantastiskt. Det är otroligt roligt att vara här och första gången se hela huset klart. Hoppet är ju också startskottet för vårt innovationsprogram. Och resultatet är ju all den kunskap som vi inte hade innan som möjliggör hur vi ska bygga alla våra projekt framöver. Derme har ju kontroll över hela den här kedjan från råvaruutvinning till den färdiga byggnaden. Och på så sätt så är det också lättare att komma längre i att uppnå fossilfrihet i alla led. Det finns ju en vilja. Alla vill ju vara med och påverka, men det är så svårt att veta hur ska man göra det. Och det här samarbetet vi har haft nu i värdekedjan och när man ser att det går är ju jättevärdefullt just för att bygga den här, öka kunskapen men även få den här stoltheten och känna att man är med och bidrar. Vi har byggt det här tillsammans. Och det har gjort en väldigt behaglig stämning mot ett vanligt projekt där det alltid stångas och stånkas om pengar hit och dit och ätor hit och dit. Här har vi gjort det tillsammans. Från snickarna upp till konstruktörer och projektörer. Jag tror att på vanliga projekt så kan man vara ganska lycklig och nöjd om man har en, två innovationer i ett husbygge. Det här huset har minst 12 stycken innovationer. Stora innovationer som är nya och oprövade. Vi har ju fått utveckla både produkter och processer som inte fanns när hoppet började. Vi har också varit del i olika forskning- och utvecklingsprojekt som också har bidragit till nya produkter specifikt för hoppet. Det man ser störst skillnad på det är ju byggmaterialens klimatpåverkan, att vi jobbat med återbruk och material som ger låg klimatpåverkan och också fossilfria leveranser till och från byggarbetsplatsen men också det som är på byggplats. Sen är det såklart avfallshanteringen, där har vi en väldigt hög sorteringsgrad. Vi ser ju att hoppet har fått väldigt mycket uppmärksamhet i byggbranschen i Sverige. Sen är det ju extra roligt att det till och med har nått ända till världsutställningen i Dubai. Jag hoppas ju att andra tar efter och ser att det faktiskt är möjligt. Att man vågar pusha branschen någonstans och våga utmana och våga testa helt enkelt. Nästa projekt inom hoppet är ett återbruksprojekt. Och även här så kommer vi att jobba tillsammans med Derme. Vi har ju ett fokus på att vara med i de här projekterna som ligger i framkant. Vi vill vara med och stötta i att ta nästa steg. Och tanken är ju sen att vi ska kunna ta med oss de framgångsrika lösningarna tillbaka till vår produktion och hela tiden höja vår basnivå. Jag tror också att hoppet ger hopp om att vi faktiskt kan fixa den här klimatomställningen av byggbranschen tillsammans. Är man engagerad och alla vill och drar åt samma håll så kommer vi nå de här målen att bygga fossilfritt. Det tycker jag är en viktig signal, att vi går från planer till handling. Att vi gör skillnad på riktigt och inte bara pratar om vad som borde göras utan att vi faktiskt gör skillnad.